Hur är det med er? Idag är det söndag. Den 29 måste det vara, ja. Sitter och kör till sanden här en sista gång. De ska väl komma och så här till början av veckan. Även som jag har förstått det. Så ska vi köra oss till här. Man vet ju inte, de kanske kommer imorgon. Allt det andra är ju färdigkött där ju. Så det är bara vänta på såmaskinen. Utsädet kom ju hem i fredags. Så där står det ju 1000 kilo höstkorn där hemma i maskinhallen. Det står 1000 kilo rågvete och 500 kilo vete och väntar. Ska köra upp här bredvid också där pappa håller på att bre ut den där gamla johögen där. Det var jordat här för lite mera större yta här. Jag ska ju vänta på att han fixar till det, så ska jag ju speka ut det också. Det här andra har jag redan kört två gånger tror jag vi har kört det här. Bara sanden alltså. Det andra har ju kört lite mer. Så det här är ju tredje gången. Och det är bara för att det har kommit upp lite grönt här i väntan på såmaskin och sånt. Så vi kör teat igen. Ska vi se så jag håller ett bra avstånd från vägen. Det ska vara lite vägar in. Det märks att det är mycket sand här. Han går tung traktorn. Och nu kör jag mycket med sladdplankan så att det gör ju att det går lite tungt. Tittar jag inte så mycket på er idag visst. Ska vi vrida er lite också. Tycker ni satt lite dåligt där kanske. Kanske ni inte gjorde, jag vet inte. Får vi se redigeringen. I och med att det inte är någon skärm på aktiekameran. Och de flesta kameror har väl ingen skärm framåt ändå. Om man inte köper en redig sån här gammal videokamera där du vänder skärmen. Gammal och gammal, men jag ser det som gamla kameror för det har funnits ett tag. Ja, har vi kört ett varv här då, ja. Ska vi dundra på. Den är ju rätt så stor den här biten. Hela sanden är ju 7 hektar som jag har sagt många gånger, men det är med den vallen bredvid inräknad här. Den är delad för rätt så många år sedan. Jaha, ska han sticka hemåt? Förväntar jag mig inte. Jag kanske tycker att stengrepen inte var tillräckligt bra. Kanske behöver ha skopan. Det är ju trots allt bara grus i den där hugen på sig. Som jag har förstått det. Nu ska vi se. Jag vet inte för jag kommer prata under hela den här filmen. Eller för jag vänder på kameran och lägger till musik. Det var ju ett tag sedan.
Det var massa musik. Det var väl musik i början av det här klippet, antar jag. Eftersom jag spelade in när jag körde upp här. Nej, och den här, det gör inte så mycket att det är lite grönt kvar. För det här ska ju bli rågvete med insådd här. Himlar, vad svårt att hålla i linje här. Ja, men här blir det rågvete med insådd. Marbacken där längs vägen som vi körde förbi där. Innan våran majstubb där. Blir det ju vete på. Och sen klivhavarna och kulhavar där nere vid höstkorn på. Det är bara det här som ska så syn. Och som ni förstår så är ju majsen redan hackad. Och nej, jag har inte filmat den. Jag hade inte möjlighet när de var här. Och det är väl 2 veckor sedan nu. Det måste ha varit tisdags. Så det är nästan 2 veckor sedan. På tisdag är det 2 veckor sedan. Då var hackad av majsen. Och den gav ju betydligt bättre än vad han gjorde förra året. Så mycket kan vi ju säga. Så majsen går inte att klaga på. Ja, det är inte mycket sten här i alla fall när det är så här sandigt. Det här det är rätt så mycket makadam. Och grejer. Nu när de byggde det här nya gråa barackerna där. Så har de ju tippat en massa makadam här ute. Och det lyckades de väl rensa upp det mesta av i alla fall. Men lite fanns ju kvar. Nej, och den här backen, den kan man ju inte köra åt andra hållet upp för. Nu går det väl kanske, men förut så odlade vi ju rätt upp här där skolan ligger här nu ju. De köpte ju för ett par år sedan till lite extra för vi odlade jämst med den skogskanten som är där baken för. Och där var det en jävusk backe rätt upp. Och där kunde man inte köra med för stora redskap upp, för det gick redigt tungt. Och sen är det sand. Här har också legat en gammal makadamhög. Ja, det där förstår jag att det inte gick att ta med stengrejpen. Det rinner ju bara rätt igenom. Ja, det blir fint efter med den här nu. Det blir det. ...14.07 är klockan. Får se för jag hinner köra färdigt allt det här innan fikat. Det är väl mindre troligt kanske. Nu ska det ju bara köras en gång då, men... ...ändå. Och hönen missar man nästan alltid lite i. Men jag brukar alltid köra runt och snygga till hönen. Efteråt i alla fall. Det börjar regna igen. Det kommer lite så här då och då idag. I fredags så fick vi ju, vad var det? 14 mm var det i mäten igår morse. Så det var ju väldigt bra. Lite sent bara. Men jag tänker inte klaga. Det är ju många som har varit skeptiska till att så överhuvudtaget nu på hösten här. Eftersom det har varit så torrt. Så det är bara bra att det blir lite fukt i backen här nu.
måste jag säga. Ja, nu kommer han tillbaka med skopan, ser det ut så. Då vänder vi så här, så vi smyger till hörnen lite. Så. Det blir bra. Det blir bra. Det blir riktigt fint det. Så nu ska jag börja köra fram och tillbaka här, tänkte jag. Lite grann. Så får jag snygga till det där när han är färdig där borta. Jag har väl egentligen inte så mycket mer att säga just nu. Något vettigt, tror jag. Så jag tänker när jag kommer bort där till den kanten där, så vrider jag kameran så får ni titta ut istället på hevan. Ni är väl glada. Så får jag ju återkomma här framåt slutet och prata lite med er kanske. Får vi se vad jag hittar för rolig musik och lägger på här. Ni brukar ju ha synpunkter. Vissa brukar ju tycka att låtarna är bra och vissa brukar verkligen hata dem. Så att vi får se. Vi får se vad det blir för någonting. Men nu är jag strax framme vid väntegen där. Så då ska jag flytta kameran av det. Så syns vi om en stund igen.
Jaha. Jag glömde starta om kameran förut här. Tankspridd som jag är. Jag fick ju bryta för att åka hem och fika. Och när jag kom ut igen så glömde jag ju starta kameran. Så jag har ju kört färdigt här. Och jag har ju kört den här nyodlingen, så jag kallar den här ju. Förut så svängde ju åken här och gick rätt snett över där. Så det är en rätt så rejäl bit här vi har odlat upp här nu. Vi har ju sparat den här vägen till den gamla grushålan här. Vi tar ju inte grus här längre. Så den ska väl egentligen läggas igen eller fixas till så den inte så höga kanter. Liksom slänta han lite kanske. Det får vi vara ett projekt. Men det blir rätt så bra här. Inte jättemycket sten. Där har vi legat lite såna här stenar uppe på ytan så att säga. På ett ställe här. Men som ni ser, det är sand och det är här. Rätt så bra. När pappa var liten så var det ju odlat hela vägen upp där. Men så byggde de ju den plattan. När de lägger salt på vägverket. När de skulle salta vägarna på vintern där, som jag har förstått det. Och då tog de och byggde den. Och sen skulle de riva den efter 10 år, som jag förstod det. För det var så länge de fick ha den där på arrende så att säga. Men den fick vara kvar, för de frågade pappa om det. Så här blir det ju rågvete minsor då. För det blir rätt så stor bit nu eftersom vi har odlat upp så här mycket. Vad är det här nu då? Så. Ja. Nej, så jag glömde starta om kameran, men nu har ni ju sett här hur det, hur stort det blir, det här nya här. Och det blir mycket bättre, för det blir rak linje uppifrån i princip och ner här. Eller rakare i alla fall, inte massa kring eller krokar. Så det känns bra. Det känns väldigt bra. Oh, nej, jag ska väl hemåt och fixa till lite mat, tänkte jag. Det är nästan 7 klockan. Men ni får som vanligt prenumerera. Klicka på den där ringklockan. Gillar ni videon så ge en tumme upp. Jag misstänker att den här videon inte är så bra som jag tror att den är. Jag har ju inte kollat i redigeringen än, men kanske är lite tråkig. Det är lite prat kanske. Och lite mycket musik och sånt. Jag vet inte, jag får se när jag redigerar. Förhoppningsvis blir den ju inte jättelång som de andra har blivit. Men. Skicka iväg en kommentar ifall det är någonting ni undrar. Så ses vi nästa gång, hörni. Hej!